Ja, att måla akvarell, det tycker jag både är kul och avkopplande. Och framförallt, det är faktiskt lättare än du tror. Jag ska försöka bevisa det för dig med den här kortfilmen om akvarellmålning, landskap. Allt du behöver är rätt material, gott om tid och så förstås lite tålamod. Jag ska måla ett landskap då, som jag sa, föreställande hav och klippor. Och jag utgår från ett eget foto från en sommar i Bohuslän. Okej, det här behöver du för att komma igång. Du behöver ett bra akvarellpapper av lite tjockare kvalitet, akvarellfärger, maskeringstejp att hålla pappret på plats, en bit tyg till att ta upp färg med, två bra penslar, en bred och en smalare, en blyertspenna och så vatten förstås. Ja, så här ser bilden ut jag tänker måla av. Jag ska måla den i fyra etapper. Jag börjar med att måla himmel. Och sen målar jag bakgrunden. Och sen går jag över till mellangrund. Och så avslutar jag med förgrunden. Jag börjar med att tejpa fast akvarellpappret på bordet. Sen ritar jag in en horisontlinje. Strax över mitten på pappret är lagom. Nu är det dags att måla himlen. Nu tar jag den breda penseln och blöter pappret ner till horisonten med bara vatten. Jag väljer en blå färg och målar himlen med stora penseldrag. Med tygbiten suger jag upp färgen för att skapa vita moln. Jag avslutar himlen genom att föna den torr innan jag går vidare till nästa steg. Ja, då var det dags att måla bakgrund. Jag väljer en ljusbrun färg. På den torra himlen målar jag bakgrunden, föreställande ett berg med gröna skogsdungar. Med den smala penseln målar jag ett par röda fiskebodar. Och nu har jag kommit fram till att måla mellangrund. Här målar jag en klippa som sticker ut från höger bildkant. För att skapa djup i bilden målar jag över bakgrunden. Jag torkar bilden med hjälp av fönen. Ja, nu är det dags att måla vattnet. Jag väljer den blå färgen igen. Jag målar bilden uppifrån och neråt. Och för att skapa vita vågor målar jag inte med blå färg precis överallt. Så här blir resultatet. I väntan på att bilden torkar är jag förtjänt av lite kaffe innan jag börjar jobba med förgrunden. Jag väljer den ljusbruna färgen och målar klippan längst ner på pappret. För att ge klippan volym och skugga målar jag med en mörkbrun färg också. Med den smala penseln skapar jag skärgårdsstämning genom att rita några måsar i skyn. Jag signerar min tavla och tar bort maskeringstejpen. Och jag har fått en snygg vit ram runt bilden. Okej, då är jag klar med min målning nu. Jag blir ganska nöjd. Så här blir bilden. Hoppas du också haft en givande stund. Och hoppas att du är sugen på att börja måla akvarell. Och kom ihåg, allt du behöver är rätt material, gott om tid och så förstås tålamod. Lycka till!